Jag har gått 2 månader och 9 dagar sedan en dotter, syster och vän gick bort för alltid. Elin Svensson, helt vanlig 7-år, med stor aktiv på livet. I somras flyttade hon till sin syster i Göteborg för att plugga till husterapeut. Hon pratade med flera år när hon flyttade till Göteborg. Så när hon väl kom till Göteborg så kände hon att hon faktiskt är en människa. Att hon fick det här utrymmet att leva det livet som hon faktiskt drömde om. Hon var väldigt bra på att utföra. Varje dag så hon fick på fik och hon skulle ha det med vänner och badare som allt det här. Hon tog verkligen tillvara på Göteborg. Det var ju verkligen något att göra.